Den här husvagnen hittade vi då på Blocket. Och den såg väldigt bra ut för att vara så här gammal. Huggit hål med en yxa i dörren och väggen för att få igenom det här cykellåset. Så att det var ju seriöst gjort. Hej och välkomna till en ny vlogg. Idag har vi äntligen hittat en husvagn som är i Linköping. Så vi är på väg med bilen till Linköping och ska hämta den. Hej, det är väl Linnea med husvagnen. Hej, jag tänkte bara säga att vi är på väg nu, så vi är nog framme om 40 minuter ungefär. Okej. Hej då! Nu är vi på väg till Linköping, men pappa måste köpa kaffe för han är drömt. Om de har mycket mustascher och sånt i Skäggetorp här dit vi ska nu då. Det låter ju som det i alla fall. Men, det var jättekonstigt. Värsta hänglåset där i på mig. Kolla så bra. Almas grip. Och vad hungrig jag är då. Åh fan, gött det ser ut alltså. Ja, nu är vi framme här i Skäggetorp-grej. Och husvagnen är där. Den rosa. Nej, den är bredvid. Den här husvagnen hittade vi då på Blocket. Och den såg väldigt bra ut för att vara så här gammal och så. Och vi ville ju ha en billig husvagn. Och den här föll oss i smaken. Men, det är en deluxe också. Oh, det är till och med deluxe. Och jävlar. Kolla, det är bokhjul där framme. Åh, fan vad fint. Nej, men i alla fall, vi tänkte om det är så att vi ska köpa den, tar vi hem den, ger ordning den, målar om den så det här blir ett roligt projekt liksom, som ni kan följa sen. Vad är det här då? Titta! Det här var ju fint. Nej, men alltså det här ser ut som ett bra projekt alltså. Det här kan bli bra grejer. Det är helt jävla mjuk på sidorna. Vad fint låset har gjort. Himla fint lås. Några 5000 eller 4000 på den är absolut inte på den här. Det är bara säkra fläktar in. Jo, men det är bara fastnat. Klippa kungen fast på låren. Nej, på hälarna. Ja, vi väntar ju på att han som har husvagnen ska komma, men det ser lite halvdan ut, men jag tror det här kan bli bra. Det var mycket sämre än jag trodde faktiskt. Ja, det var det. Det såg så jävla fräsch ut nu på bilderna. Den är så jävla rutten i väggarna. Så jävla fin mustasch där alltså. Jag vet, jag ska till Tyskland nästa vecka. Jag ska få Wolfgang. Den där ventillocket där är hål i. Det har regnat in där. Ser du det? Aj. Och sen har han tejpat över rutan där borta. Gas. Kolla vad asfalten har gett sig. Ja, nu sitter vi här och väntar på den här killens farsa som skulle komma och hade, eller nyckeln till cykellåset som han har huggit hål med en yxa i dörren och väggen för att få igenom det här cykellåset. Så att det var ju seriöst gjort. Så han kanske kommer snart och hoppas på att få typ 100 miljoner för den här husvagnen. Han som har nyckeln till husvagnen kommer om typ en halvtimme, så vi åker till Biltema så länge och kollar lite på grejer. Biltema Café och jag köpte en kanelbulle. Kanelbulle. Så sen åt jag upp innan han kom, för de var så sörliga. Tack på Linnea. De ska äta upp sitt och vi ska gå in och kolla lite på Biltema och sen kolla på husvagnen igen.
fan funkar sådana här? Mm. Sätt på den. Ska vi köpa de här till Hugo? Ja. Därför handtag. Ja, cykelhandtag till Hugo cykel. Ja, nu är vi tillbaka här i Skäggetorp och han som har husvagnarna här. Nu ska vi gå ut och prata med han. Men vi hörs sen efter vi har kollat på husvagnen, så får vi se om det blir en husvagn eller inte. Fy fan! Efter många moment så köpte vi den här fina skönheten. Och nu pumpar vi luft för att... Nu pumpar vi luft på någon jäkla high-tech tryck luft. Nu är det lagom med luft. Nej, det är inte. Nu har vi varit och hämtat husvagnen. Den är bakom oss, så nu kan vi äntligen starta projektet och måla den och göra allt fint. Och sen tar vi till semesterrace och kollar på folkrace. Vecka 28 i Vimmerby. Och så kan vi göra massor annat med den. Massor annat skoj. Ni får gärna lägga en tumme upp om ni vill. Det skulle vara schysst.